Från sista plats har vi Jan-Åke Ström ifrån Tora. Kom igen, Glas! Gasa utav helvete! Det är en av sonen i... Nej, Andreas från Tora. Det är det med Sebastian och Moritz. Det går på något annat. Ja, det är så när väl... Ja, jag bor där på tidsplatserna. Men då gör jag oss förbi det igår. Så vi har hämtat upp det här ifrån den här skiten med igår. Kommer snigen. Den kan du stänga av.